med förändringen. Och det är det här också för att vi vill ha att den där lampan ska vara tänd när du sitter på sängkanten. Klart. Hallå. Då drar jag till din. Ja, jo. Okej. Okay. Det är inte så att jag är någonstans på håret här, eller? Okej. Okay. Då ska vi se. Repetition. Varsågod. Verket! Mike. Mitt och hemma. På kanten. Ja, vi måste få det att gå fortare på något sätt. Men vi gör så här helt enkelt. Att vi skiter i det där. Att så fort du har flyget upp. Mm. Så sätter du dig på kanten. Och tar din puls. Mm. Så gör vi. Ja. Och så kan du göra några andetag medan du gör det. Okej, vi tar det en gång till. Ja, varsågod. Verkes. Maj, mitt och honom. Nej, men det var då. Vad är det? Nej, men ska inte jag vara med? Jo, det såg bra ut. Patricia, vänta ännu längre. Innan jag säger vänta, det. Alltså ta in henne och så här, titta på henne. Vad fan håller hon på med? Du är lite nyvaken. Och du väntar lite längre också på hennes svar. Okej. Okay. Okej, okay. Då kör vi en gång till. Repetition. Varsågod. Mitt och hemma. Kanon, precis här ska vi ha. Precis. Klockan är inte. Cool, jag vill gå på tagning tycker jag.